Är med. Yes. Hämtar du bollen, Jacke? Sen när vi går ut och provar lite grann så kommer normalläget vara att vi kör ungefär på en tredjedel sekundlag. Kan man se. Ja. Och tre sekunder. Alltså, det är galet lång tid. Ja, det är det. Det känns lite som en så här Super Mario grej. Hör du mig? Ja. Även att jag visste att jag var hitåt, så var det som att jag visste inte vilket håll jag skulle vända på. Nej, man vet inte vart man är någonstans. Det var ju en tjej med gult linne som jag gick in i väldigt mycket. Du puttade ju henne flera gånger. Jag bara, oj förlåt. Hur mycket mjöl ska du vara? Tre. Men jag har, nu har jag ju mjölk här. Jag har ställt tillbaka den då. Du behöver ju inte. Ja. Ska jag ställa tillbaka den? Nej, men vi kan ju, kanske ska dricka mjölk till. Aj. Nej. Thomas. Du får ju lägga i en pannkaka eller lägga i smeten. Övertramp. Du backar bak lite. Det här har vi inte räknat med riktigt.